inte utgör den definitionen som är gällande på vilka diskrimineringsgrunder som skyddas i svensk rätt, utan det faktiskt är inom civilrätten som det skyddas. Och det ska vi återkomma till senare under min presentation. Jag ska prata om varför det kan vara problematiskt. Så ser jag aldrig diskrimineringsförbudet där. Det som är gemensamt för hur samtliga diskrimineringsförbud i svensk rätt är konstruerade är att diskrimineringsgrunderna är alternativa. Synsättet är alltså att diskriminering uppträder antingen på grund av etnicitet eller kön, antingen på grund av sexuell läggning eller politisk åsikt. Vi har alltså ett synsätt där de här förtrycken studeras och förstås som isolerade företeelser.